soul, here to praise you. All of my life I lay before your throne. Glory to you. Sixten Johnson föddes den 10 september 1933 i den lilla byn Norrdal i Storumans kommun. Han var yngst i en syskonskara på 13 barn. Redan som 7-åring blev han getare, vilket innebar att han tillsammans med något äldre kamrat fick ta ansvar för att under dagarna vakta boskapen i den närliggande skogen. Efter 7 års folkskola fick han börja arbeta i skogen och som 16-åring påbörjade han sin lärlingsutbildning till målare. Han bosatte sig i Ankarsund, där han senare också gifte sig med Birgit. Sixten och Birgit fick 3 barn tillsammans, en flicka och 2 pojkar. Som 21-åring blev han klar med sin målarutbildning, ett yrke som han fortsatte med tills han blev elev vid Storumans folkhögskola som 35-åring. Sixten gillade verkligen att studera vid folkhögskolan. Och efter 3 års studier vid folkhögskolan började han läsa vid Umeå universitet, men avbröt studierna vid universitetet då han erbjöds en anställning som studieombudsman inom ABF. Ett arbete som han innehade i nästan 25 års tid. Du har berättat för mig att du gick ibland från gård till gård så där och sjöng, och så fick du någon liten slant du hade. Du var liksom artist ganska tidigt. Ja, det stämmer att jag gick runt, men jag fick ingen slant där i byn alltså. Nej. Utan det var då jag började i skola och vi bodde på Vallnäs i Storuman. Då brukade jag vara sjung på Frälsningsarmén. Jaha. Och då fick jag, ja. Jag minns att jag fick någon 10-öring och 25-öring. Och ja. Den tyckte väl det var roligt jag var där. Ja, men 10-öringar var ju mycket värda då. Du fick ju 5-2 ur skola. Jo. Jo. Ja, jag märker inte där att inte du fick när det i byn. Nej, det fick jag inte. Men det är klart, man var ju inte alla gårdar, utan det var ju mest grannar då, som var närmast man. Men det där att sjunga har gjort vi ju allihop nästan där hem, sjunger ja. Mycket. Men hur gammal var du, sa du, ungefär när du började på att göra det där? Kutebyn, ja. Ja. Jag tror. Jag var väl 7-8 år, kanske. Ja. Ja. Hörde du... Det finns en professor som heter Gunnar Björsell. Han är professor vid Karolinska institutet. Och han säger att sjunga eller spela tillsammans kan jämföras med att få orgasm. Så dramatisk effekt, säger han, har musiken på hjärnan. Det frigörs mycket dopamin och det är som att ta piller. Jaha. Och då tänker jag så här att du har ju redan antytt att ni sjöng. Vad har sången inneburit för dig? Har du tänkt på det någonting? Nej, inget speciellt. Jag har alltid tyckt att det var roligt att sjunga. Ja. Men vad har jag inneburit i övrigt? Ja, alltså att det är liksom upplyftande att sjunga. Den saken är alldeles klar. Ja. Det håller jag ju vänligt. Inte jämför jag ju med en orgasm. Ja, det beror ju på hur det är. Jag vet ju inte. Nej, då aldrig. Men man var som lättare till mod så, ja. Så det är om man tror. Ja, alltså jag såg en kvinna, också ett reportage om en kvinna som hade... Hon var, om det var gluten eller laktosintolerant, tror jag det var. Och hon hade faktiskt blivit frisk genom att sjunga. Ja, hemma hon som säger. Ja. Jag har varit frisk där jag började sjunga. Ja. Men ser man ju, du ser det här körsångar, vilken enorm utveckling jag har varit på det. Vad sa du? Körsång. Ja, ja. Vilken utveckling jag har varit. Det är ju körsång i varenda by och överallt. Och här är väl för folk, ja, det mår väl bra, tyckte det roligt. Ja. Jag upplevs som väldigt positivt. Men en annan period som då var lite säregen, det var ju det att jag var ju idrottsintresserad. Ja. Och här var ju före jag började i folkhög. Ja.
Och före jag gifte mig och kom hit till Ankarsson. Det var ju under tiden då jag målade. Och ja. Den var i 20-årsåldern. Och även då jag var liten, jag vet vid skidåkningen, vet du, då fanns det ju inga spårmaskiner och sånt där, utan man trampade sitt spör själv. Och jag hade en väckarklocka ställd på snödriva och kört mot klocka alltså. Ja. Och tränade på det sättet. På fotboll spelade jag ju för Storuman och det gick ju bra, men det var ju det där vid träningarna. Då ska jag ju cykla från Norrdal till Storuman och träna 2 gånger i veckan. Ja. Sen det vart ju 4 mil tisdag och torsdag. Ja. Ja, men det... Och det var ju den enda möjlighet man hade att få mig. Ja. Jag hörde en Tage Lundin, jag vet, och han var som också, han sprang ju vid gummistövlen 2 mil till planteringen och så sprang han hem från planteringen där han hade planterat klart. Ja. Så det var, tror jag, var en ganska... Kondition hade nog de flesta då. Ja, vet vad... Jag minns, jag tyckte det var en sak som var besvärlig, det var ju, för vi var ju ganska duktiga i Storuman, så vi steg ju i graderna, så vi spelade mycket mot lagen vid kusten, Åbola, Gimo, Näs och IFK Umeå. Ja. Och då vet du, vägarna på den tiden, det tog ju en hel dag och en halv dag att köra ner till Umeå. Ja. Och så då att spela, och så skulle hem. Ja. Och så då kan man kanske ofärdig och... Ska man sätta sig på cykeln och trampa hem mot Norrdal, 2 mil. Ja. Här minns jag speciellt, det tycker jag var. Men du vet, det fanns ju som inga pengar som de kunde skjuts hem heller. Nej. Det fanns ju inte på den tiden. Ja, idealiteten kanske var lite större då. Ja, men hubbaligen. Men det var ju för att det var ju ena chansen att vara med. Ja. Man funderar ju vad som drev, vad tror du var det som drev det att vara med? Ja, men jag var intresserad utan, och det var ju roligt för det gick ju ganska bra för mig. Ja. Jo, men ändå att det just, för då fanns det ju, det var väl inte någon tv som... Nej, det fanns ju inget sånt. Möjligtvis så hörde du väl kanske sportreferat i radio. Jo. Jag tänkte sen, som hade påverkan och influens på... Och tidningar hade vi ju. Ja, så att, det är klart. Nu är det ju så mycket information om idrotten. Det är nästan det. Ja, det är ju enormt. Ja. Men du följer med igen idag ju. Ja, något sånär. Men inte är ju intresse på samma nivå som då. Nej. Men du vet vem Zlatan är? Jo då. Lär man nog kumbulla. Även om man är intresserad. Du var målare från... Någonstans sa du färdigutbildad vid 51 och så slutade du börja folkhögskola 68. Ja. Vad var det som gjorde att du slutade vara målare då? Ja, det var för att jag fick psoriasis. Och jag gick ju som inte där i alla det här vätskan, vet du, och torkmedel och sånt där som var till måla. För då var det ju så att måla var ju inte färdiggjort, utan hon skulle ju göra själv. Ja. Och här gick ju inte, här höll ju inte, för det här blödde ju från händerna och här var allt sånt där. Så att då bestämde jag mig för att slut. Och sen den här händelsen uppe i Forsmark där jag skulle måla, via stugan där. Ja. Eller det var ju kyrkans hus då, på den tiden. Och så var jag och målade där och så ska jag, när jag var klar med allting, då ska jag ju lacka golvet. Så jag började längst in i lokalen och så for jag bakåt mot dörren. Ja, det var sommaren så det var ju fint vid. Ja. Och så kom jag in en fågel. Ja. Eller förresten 2 stycken. Men en han for ut nästan direkt. Ja. Och en han sätter sig på åsen där, rätt upp där jag var. Ja. Och rätt var jag så dampan fulla ner. Ja. Alltså, den där... Lacken som jag använt det så gifte sig då. Och jag steg naturligtvis uppåt. Ja, jag följde. Och då... Han dog. Han, ja. Jag tog han och bland ut, för jag trodde han kanske hade varit svimmig om. Ja. Han dog. Ja. Då förstod jag ju att det var fel. Jag har fel på jag höll på. Det var sista jag målade egentligen. Ja.
Det var en avgörande händelse. Ja, verkligen. Det var. Och då började jag ju på folkhög. Det var 1968. Men de där, ska vi säga, måla och lack och allt det där. Det var ju, de hade väl inverkan på en då man använt dem. Jo. Jo, jag minns, jag, ibland var man ju så trött så man... Ja, jag var ju aldrig långt bort och måla henne. Jag var väl 5-6 mil det mesta. Men ibland var man ju inte så kör bil hela vägen. Nej. Nu var tvungen att stanna och sova 5 minuter. För, ja, du vet, det är väl enormt besvärligt. Ja. En del säger ju att den var som i halvfyllan. Alltså. Jo, jo, men här var man. Här var det... Det var väldigt otäckt. Ja. Väldigt otäckt. Du lämnade alltså målaryrke då efter den där händelsen. Och, men hur tänkte du då när du valde och, för du började folkhögskola då? Jo. Hur tänkte du då? Ja, jag insåg att enda chansen är att man fick någon utbildning för att få sina jobb. Det är ju redan då att säga att du ska ju ha någon utbildning, då var det mycket lättare att få jobb. Ja. Det blir ju slut i den här perioden då du kunde bara gå åt skogen, du fick hur mycket jobb som helst. Ja. Men det så var... Här tycker jag var en rolig tid. Ja. Alltså väldigt... Här var verkligen bra folkhögskola. Ja. Jo, men hur många år gick du på folkhögskolan? Jag gick 3 år. Du gick 3 år då? Jo. Ja. Jag gjorde jag och jag gick extra. Ja. Och så gick jag på sommaren då. Ja, jag också. Jag gick ju såna där ämneskurser. Och jag var till och med vaktmästare på sommaren ett tag efter. Ja, jag jobbade på kontoret, vet du. På folkhög på sommaren. Jag hade som sommarjobb. Ja. Ja, och det var ju... Det var ju bra. Ja. Och då fick jag ju betalt och ersättning. Ja. Hade gått folkhög, då sökte jag ju på universitetet i Umeå. Ja. Så jag började ju där då på hösten 71. Ja. Och jag läste ju 2 ämnen, läste jag. Sociologi och statskunskap. Ja. Och här var ju som en väldig omställning att börja på universitetet. Ja. För du vet, det var så opersonligt i jämförelse med folkhögskolan. Ja, helt annan pedagogik. Ja, men och du vet, du satt in i en lärosal och en lektor stod och pratade en timme och så skulle du skriva på det. Och jag tyckte det var så opersonligt. Det var inget roligt. Samma sätt som folkhög. Nej. Men i vart fall så här resulterade i att jag var hemma en helg och så träffade jag Jan Andersson som då var ombudsman på ABF Västra Lappmarken. Ja. Och då berättade han för mig att i Lycksele var en ombudsman som hette Ivar Holmqvist och han skulle sluta och börja gå lärarhögskola i Lidköping. Ja. Och då säger Jan åt mig, men jag tycker att du ska söka på, på det jobbet, ombudsmannajobbet. Men jag sa, det är väl ingen mening. Jo, men sant. För jag hade ju haft studiecirklar när jag gick, tiden jag gick folkhög. Jag hade ju haft studiecirklar åt en eller på ABF. Ja. Så jag skickade ju, gjort ju en ansökan och skickade. Ja. Och det var väl i sista minuten, jag tror det var bara någon dag jag skulle få in det där. Och så ringde den och frågade om jag... Om jag verkligen var intresserad av det jobbet. Och den berättade ju då, ombudsman berättade ju då att de hade haft styrelsemöte och gått igenom alla ansökningar. Vi var 9 stycken som sökte. Och då sa han så här att om du bestämde för att du tar jobbet så får du förmodligen. Men vi måste ha styrelsen först, för det var AU-möte där man hade och man hade gått igenom det. Och det resulterade i att jag fick jobbet, skulle få jobbet. Men då hade jag, var jag ju i Umeå och läst och jag tänkte, men hur ska jag göra? Ska jag ta det ner eller inte? Så jag var inne och pratade med en yrkesvägledare på universitetet
jag vet det var en finska kvinna. Men hon sa åt mig, jag tyckte du ska ta jobb. För läsa, jag kunde göra sen om du inte vill ha det jobbet. Ja, kunde ju fortsätta att göra. Ja. Så jag var faktiskt, jag fick det jobbet i Lycksele på ABF och där var jag i 5 år. Och det här var 1971. 71. Alldeles i slutet på året, för jag var bara några dagar före jul jag började. Vad såg du framför dig när du ändå bestämde det? Ja, jag visste ju en del om folkbildningen, men långt ifrån allt. Ja. Men jag verkar ju intressant. Och ja, jag tyckte det gick ganska bra. Men då hade jag ju familjen här i Ankarsund. Ja. Och jag var ju tvungen att bo i Lycksele. Så jag bodde där hos en familj som heter Ove Persson och hans fru på Ugnet. Och Birgit och barnen var ju kvar här i Ankarsund. Ja, men du hade inte någon sån här vision om vad du hade tänkt, vad det skulle kunna innebära? Ja, jag började ju mer och mer förstå varför. Vi fick ju en väldigt bra utbildning av ABF-förbundet. Ja. För de kallade ju ner alla nya ombudsmän och vi fick ju gå flera, som hade 2 veckors kurser. Ja. Och det var ju ända från grunden om folkbildningen och målsättningar och allting. Jag minns att Bosse Thoresson, jag vet inte om du minns till. Ja, jag vet det, jag hade att göra med. Ja. Han var ju partisekreterare. Jajamän. Han var då jobbade på ABF-förbundet. Ja. Och han drev det där väldigt att vi skulle utbilda oss, så vi visste vad vi frågade om. Ja, han blev väl ordförande för Svenska Jägareförbundet också. Ja, just det. Det var han. Ja, alltså, det gick ju bra. Och sen hade jag ju tur att det var en jättebra styrelse i Lycksele. Ja. Och det var en kille som hette Herbert Lundin som var ordförande. Mm. Han bor i Umeå nu, vet jag. Mm. Vi brukar ju mot varandra någon gång då och då. En sak som jag också tänkt på. När blev du politiskt intresserad? Ja, det var ju under en tid. Det var ju under den tiden. Då jag började på ABF. Ja. Lite grann före, för jag gick ju med i, jag var ju, kom ju in i fullmäktige 1970. Ja. Det var valet 1970, alltså i Storumans kommun. Ja. Så här var ju första. Och det var för Socialdemokraterna? Ja, det var för Socialdemokraterna. Vad var det som gjorde att du valt om då? Hur kom du, hur gick det till när du var socialdemokrat om man så säger? Ja, hörde du, jag vet inte. Det följs som naturligt. Jag tyckte att de hade rätt. Att jag ville att samhället skulle fungera ungefär som den. Ja. Och sen var vi var ju mycket på såna här ideologiska kurser då. Ja. För du vet, arbetarkommunen i Storuman, de hade ju utbildningar stup i kvarten. Det fanns ju speciella såna här ABF-skolan för alla politiker. De gick ju varenda ene, för det fanns ingen som fick vara med innan nämnden styrdes utan att gått partiskola. Det är skillnad nu. Ja, men det är ju en sån skillnad. Så alla visste ju vad det frågan om då. Ja. Jag vill säga, jag började. Jag satt då i fullmäktige och kulturnämnden första året. Men det var ju lite besvärligt det där. Med långa avstånd och men... Var det, men då var det en socialdemokratiskt ledd kommun då? Eller var det, jo, var, ja. Jo, jag var. Var det Alm då? Alm, jag var Ivar Alm. Ja. Nej, vänta du. Ivar Alm hade gått bort. Han gick ju bort i samband med den där strejken på Stormans folkhögskola, ja, minst. Ja. Men vem var ordförande? Ja, var det ju. Ja. Ja. Men det var då socialdemokratisk majoritet, ja, i fullmäktige. Ja. Är det några andra intressen idag som du håller på med? Nej, egentligen. Jag tyckte det är mycket jobb hemma. Ja. Vi har ju trädgården och här finns alltid mycket att göra. Har man i hus, då finns det alltid en massa saker man ska göra. Men vi sjunger ju den här PRO-kön i Storuman. Ja.
Det hade du gjort hela tiden, eller? Ja, i det närmaste. De startade ju den här PRO-kön i 2004. Och bara strax efteråt då gick vi med och sen har vi, sen har vi varit med. Vad tror sen du? Vi sjung ganska mycket. Ja. Och nu har vi börjat samarbete med kommunen, alltså med musikakademin som är. Ja. Så att nu samverkar.